I höst satsar vi extra mycket på läsförståelse och i svenskan har vi börjat arbeta med de så kallade läsfixarna som metod för att öka läsförståelsen. Bland läsfixarna hittar vi spågumman som förutspår och ställer hypoteser om texten genom att titta på bilder, rubriker och bildtexter. Konstnären som skapar inre bilder av det lästa och med hjälp av sinnena lever sig läsaren in i texten och kan se, höra och känna det texten berättar om. Detektiven, han reder ut oklarheter, nya ord och uttryck. Detektiven tar bland annat hjälp av sammanhanget för att förstå ett ord eller uttryck, använder sina förkunskaper i ämnet eller frågar någon eller slår upp ordet. Reporten ställer frågor på olika nivåer om texten. Dessa nivåer är på raden, mellan raderna och bortom raderna. Läsaren försöker då hitta fakta som står direkt uttalade i texten, men även skapa en djupare förståelse genom att dra egna slutsatser och ta hjälp av sina tidigare kunskaper för att koppla dem till texten. Cowboyen slutligen är den som sammanfattar det viktigaste i texten. Vad som hände först i kapitlet, vad som hände sedan och hur avsnittet avslutades.